Dagen är nu äntligen kommen när du ska få skjuta speedskjuting. Yes. Hur känns det i magen? Lite nervös. Du har inga skruvar heller? Inga skruvar. Aldrig. Men vad är grejen där? Varför vill man inte ha skruvar? Jag vet, dels är det smidigare att göra så här, tycker jag. Ja? Det går lite enkelt att göra så här. Och inte behöva borra massa hål och grejer. Men vad sätter du? Det är en ramsa coachtejp bara. Och så värmer du bladet och trycker på det? Ja. Har du MB-plast eller? Ja, den mjuka lite mer. Ja. Som du måste värma med? Ja, precis. Liksom. Exakt. Och så sitter det fast där? Ja, helt perfekt. Sparar man kanske 1,5 gram också? Ja, möjligtvis. Men du, vad har du för hook? Ja, jag har gått och böjt lite nu kanske. Något i den stilen i alla fall. Du kör den här klassiska nerviket? Ja, eller? Lite grann. Ja. En välker som har lärt mig. Ja, det är det. Ja. Ja, det är den 153 km i timmen. Ja, det jag brukar kalla. Ja. Hur har K-gripen funkat då? Jättebra. Du har alltid kört K-gripen. Har du gjort det? Ja, roligt. Med grå också. Perfekt. Du kan ju reglerna. Ja. Från tejpade linjen. Jag tror... Ja, nu har vi Emil Johansson kvar i och för sig, men han är sjuk. Det kan vara så att du är sista utespelare i Falun. 188. Kom igen nu. Ja, den var inte hårdast i Falun. Kom igen nu. Ja, okej. Okay. Det där är jag inte nöjd. Nej. Jag tror du kan mer. Du har mer i dig. Vi byter boll. Är det någon som har en annan boll eller? Nej, den här är bra. Nu. Vit boll. Där ja! Det slog du Melke i alla fall. Var det sista eller har du ett till? Ett till tror jag. Ja, du har ett till. Jag vet inte. Jo, men det har du. Du får klippa bort den. Ja, exakt. Vi klipper bort första. Nej. Ah. Ja, men 155. Ja. Det var Emil Lundmark kan sa till mig att allt över 150, de har klarat skamgränsen. Ja, jag håller med. Ja. Jag lägger den där också. Allt över 155 säger jag nu då. Över 154? Ja, exakt. Exakt. Ja, men det är bra. Ja. Tack så mycket för idag. Tack själv. August, idag var faktiskt vår sista utespelare i Falun. Så vi får ge priset till Magnus Jansson. Han skjuter hårdast i Falun. Men imorgon ska vi få se vem som kastar hårdast i Falun. Imorgon är det dags för Emil Lilja. Ja, men det är helt rätt. Det är ju två gubbar kvar. Kevin Landgren och Emil Johansson är ju kvar att skjuta. Men båda har varit sjuka vid båda tillfällena när jag har varit i Falun och filmat. Så att vi får helt enkelt återkomma med de bägge spelarna längre fram i framtiden. Ja, så kan det vara. Ses imorgon.